Jaha, tisdag kväll. Ny ö, nya möjligheter. Vi är på hotell Terceira Mar. På ön, just det, Terceira. I en stad som heter Angra do Heroísmo. Och här har vi en liten höjd som heter Monte Brasil. Bakom vårt fantastiska hotell. Kalla poler redan så här på våren, men det ser inbjudande ut.